Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens och månadens empties. Jag har en stor sån här med smink och skönhets empties. Det här är alltså en serie där jag pratar om sånt som har tagit slut i mitt hem senaste månaden. Jag gör en sån här varje månad och i slutet utav året kommer jag visa allting. Och det kommer vara mycket. Det är helt sjukt. Om ni inte har koll på mig riktigt så heter jag Margareta och gör massa smink- och skönhetsrelaterade videor. Och just nu väldigt mycket adventskalenderöppningar. Men nu ska vi gå igenom mitt lilla skönhetsskräp. Jag hoppas att ni är taggade på det. Det brukar ni vara. Så vi kör helt enkelt igång. Det första som har tagit slut är The Body Shop's Chamomile Silky Cleansing Oil. Det här är en jättebra rengöringsolja för att ta bort smink och sådär. Men min favorit är själva smöret, kamomillsmöret. De är väldigt bra båda två, men jag gillar smöret mer. Jag tycker att det tar bort smink lite snabbare och jag tycker att min hud känns lite bättre efteråt. Superbra produkt dock, om man inte vill hålla på och liksom i en burk och sådär med fingrarna så är det här en pump som funkar jättebra. Väldigt dryg, really like it. En av Body Shops bästa produkter tycker jag. Sedan har jag gjort slut på en Just 2 Brightening Vitamin C Glow Boosting Facial Wipes. Jag använder inte wipes super mycket, mest för att ta bort swatches och sånt. De här har jag fått vid något tillfälle. Helt okej. Inte så skönt runt ögonen för den har vitamin C som svider lite i ögonen, men helt okej. Jag har tagit slut på två body butter. Och det ena är, de här är såna här custom labels, det kommer med de vanliga labelsen egentligen, men det är en mango och en chia. Chian är min favorit, mangon var riktigt nice faktiskt. Jag tror inte jag har haft mangon i år, vilket jag verkligen tycker om. Jag tar slut på ungefär 2 stycken body lotions i månaden. Och det har jag gjort även den här månaden. Det här är alltså universums bästa body butter. I love this. Chian är min absoluta favorit, men mangon var riktigt nice faktiskt. Den var mangosmöret får den att vara så himla, den glider så himla lätt på huden. Så, men jag tjatar om det varje månad så jag kanske inte behöver tjata mer om det. Jag har också givetvis länkat listan på med alla mina empties här nere i beskrivningen om ni vill se mina andra empties. Vi har gjort ut på en handtvål här hemma, jag och Fredrik, som är kaktusblossom. Det här var vårdoften, älskar den här doften, har flera såna här duschtvål. Jag har faktiskt en som nästan tog slut idag i duschen, men den får vara med i nästa månads empties. Gillar jättemycket, jag använder mer eller mindre bara Body Shops produkter eftersom jag jobbar på Body Shop just nu. Till händerna och kroppen och sådär, det är inte så konstigt kanske. Älskade verkligen kaktusblossen, hoppas att den kommer tillbaka snart. Sedan är det Avenes micellärvatten eller micellärlotion. Jag tyckte mycket om den här, tog verkligen bort smink och glitter och sånt som jag oftast brukar ta bort innan jag tvättar ansiktet för att inte få det överallt. Väldigt effektivt, men den svider lite i ögonen så man får inte hälla det i ögat direkt. Så därför kommer jag nog inte köpa om det för att jag har andra micellärvatten som jag gillar minst lika mycket. Men som inte svider i ögonen. Nu ska vi se här. Sedan har jag tagit slut på en hel del hårgrejer faktiskt. Ett hårspray ifrån Redken och det här är deras Quick Tease 15 Hairspray. Det här är som ett finishing spray typ, inte så här hård, hard duty utan mer typ bara för att, ja, jag brukar använda typ när jag sprayat lockar och sånt för att de inte ska bli crunchy. Gillar jättemycket, vet dock inte om jag kommer köpa om igen, men jag tycker om det väldigt mycket. Jag gjorde slut på en, det såg ni om ni tittade på min hudvårdsrutin, en sån här, det här är Dr. Jart Ceramidine Facial Mask, gillade den här jättemycket, en av de bästa sheetmaskarna faktiskt som jag har testat i år, kommer absolut köpa igen även om den här inte var den billigaste i högen. Jag har också testat Rodial Vitamin C Energizing Face Mask. Den här testade jag när jag gjorde en liten Instagram tutorial med vitamin C Rodial boxen ifrån Look Fantastic. Helt fantastisk range, alltså wow. Har använt alla de grejerna så himla mycket. Den här facial masken var också superbra. Sedan har jag tagit slut eller dödat lite fransar. Pures, och gud vad heter de här nu då? Jo, där består det. Trendsetter Ifrån Pure. De höll typ kanske bara 15 gånger. Inte superkvalitet, men fina och så. Däremot så tycker jag att 15 gånger är lite. Båda mina par från Liahanna Cosmetics som jag har tagit slut på, det är Amber, som jag har på mig idag också, ett annat par då. Och Elena. Eller var det här verkligen Elena? Olivia, förlåt, har också hållit jättebra. Amber mer än Olivia, men jag har fått i alla fall 25
användningar utav Olivian. Och ärligt talat säkert 35-40. För det här är till och med de som är gammal förpackning. De ser ut så här nu för tiden. Och jag har använt dem så många gånger att jag inte kan räkna. Men idag så tog jag ett färskt par. Jag har tagit slut på en Ready Set Glow Face Tonic ifrån Kix Beauty. Det här är lite av en dupe till Pixies Glow Tonic. Helt okej. Älskade inte, men den är riktigt bra för prislappen. Jag gillar Pixies Glow Tonic mer, men den är riktigt bra. Så vill man inte betala det priset så tycker jag absolut att det här är en bra ersättning. Torrschampo ifrån Kronans Apotek, mitt absoluta favorit, pratar jag om i stort sett varje månad. Lämnar inget cast, torkar inte ut min hårbotten, irriterar ingenting. Super super bra, mitt absoluta favorit. Jag har gjort slut på en facial mist ifrån MAS och det är deras Moisture Facial Mist. Jag hade haft den här forever, så den här har jag haft vid dörren och sprayat mig när jag kommit hem och när jag ska gå ut genom dörren. Och äntligen tagit slut på den. Riktigt riktigt bra, men jag har extremt mycket face mist så jag kommer inte att köpa om. Däremot en väldigt väldigt återfuktande mist. Jag har tagit slut på mitt Isadora puder. Det här är Isadoras Matte Fixing Blotting Powder i färgen Sheer Blonde. Kommer 100% att köpa om. Jag har inte köpt om det än, det tog slut för 2-3 veckor sedan. Älskar detta pudret, det är så himla bra. Det är mitt absoluta favorit. Men jag köpte faktiskt det här nyligen nu också, Loose Setting Powder från Anastasia. Så jag behöver inga fler puder just nu. Så Isadora, you're out. Jag har tagit slut på ett litet Final Fix Hairspray från GHD, också riktigt bra. Men jag tyckte att den blev, alltså den här nosslet liksom, den kloggade igen hela tiden så hårsprayet kom lite utspottande. Och det gillar inte jag, speciellt inte för ett så dyrt hårspray. Jag har tagit slut på en Filorga NCTF Reverse Day Cream. Jag gillar Filorgas andra dagkrämer bättre, jag gillar Time Fillen bättre och jag gillar den som jag har igång nu. Vad heter den? Jag vet inte, men riktigt bra, alltså jag förstår varför Filorga är så himla poppis, men just den här passade inte min hudtyp så himla bra. Sedan är det ett par fransar till, ser jag. Det här måste ha varit tidigt på månaden. Det här är ett skal till Octavia, som är också några av mina favoriter. Den här slängde jag i emptiesen även om den inte är slut. Det här är Cien's Pure Freshness, alltså deo, värdelös. Tyckte inte om alls, men jag tänkte att jag skulle prata om det för att jag pratade lite om den i min Lidl-video. Jag hade också tagit slut på ett kamomillsmör ifrån Body Shop som jag pratade om där med första produkten, med oljan. Att de här är sjukt bra, men jag gillar smöret bättre. Jag har alltid en massa på lager, det kommer jag aldrig klara mig utan. Sjukt bra produkt, älskar verkligen. En handkräm, det här är Vanilla Marshmallow handkrämen ifrån förra årets julkollektion på Body Shop, min favvo. I år kommer den som heter Warm Vanilla som är väldigt väldigt lik den här och jag ska köpa så många för de är fruktansvärt bra. Bästa doften ever, söt vanilj, I love it. Du, jag vet inte var jag ska sätta den här, jag får sätta den lite åt kanten känner jag, annars kan jag inte prata som jag vill. Jag har tagit slut på en mist till, den här har jag haft i badrummet. Den här har ni sett i många av mina hudvårdsvideor på Instagram tror jag, om ni följer mig där. Och det här är Beauty Pacific Superfruit Hydrating Face Mist. En av mina favorit face mister ever. Beauty Pacific är ett jättehärligt märke, jag skulle gärna vilja testa mer. Och deras nattmasker är en av mina favorit nattmasker. Så really good, skulle verkligen kunna tänka mig att köpa igen. Men samma problem som MAS sprayer. Jag har väldigt, väldigt mycket sprayer, eller face mist, så jag behöver inte just nu, men nice. Sedan har jag tagit slut på en Nivea Dry Fresh Deo, tyckte inte heller om, men jag har tagit slut på den i alla fall, eller mer eller mindre. Jag har en lipmask ifrån, nu kommer säsongen av lipbalm, så ni, varje empties från och med nu till slutet av året kommer vara fullspockat med läppbalsam. Det här är en av mina all time favorites. Det här är Nux, och den här är super super tjock, lägger sig verkligen som ett lager på läpparna och funkar utmärkt nattetid. Min favorit är ju den här just nu, den ligger faktiskt där för jag hade den igår kväll. Lenage Lip Mask, och den är större och räcker lite längre tycker jag än Nuxen, men de är ungefär lika bra. Kommer alltid älska Nuxen, jag har en eller två stycken som är öppnade, en står vid datorn, en så här. Så att jag kommer absolut fortsätta att använda det, men jag föredrar faktiskt Lenagen just nu. Och det kan vara lite fluga kanske, men så är det. Lite mer smink. Jag har tagit slut på en mascara ifrån Lavinde Copenhagen. Den här fick vi i den första goodieboxen. Och den har varit helt fantastisk faktiskt. Men det har gått 3 månader och då är det dags att slänga den. Så är det jag jobbar.
Sedan har vi en Anti-HD Eraser Eye från Maybelline som är en av mina all time favoritconcealers. Kommer 100% att köpa om. Kanske inte prick miljoner nu liksom, men jag kommer absolut att köpa om den. För den är helt fantastisk. Sedan slängde jag i 2 stycken nagellacksborttagningar. Och det är en från Depend och en från Kix Beauty. För när jag rensade min grej, för de här är mer eller mindre slut. Men när tar det egentligen sån här slut? För att vätskan är ju alltid kvar här i. Men jag har använt dem här sjukt mycket. Tycker om Depensen helt okej. Man blir ganska oljig av den eftersom den inte har aceton. Utan den har någonting annat som rör upp det. Helt okej. Kix är en standard acetonborttagning. Funkar jättebra. Jag bygger naglarna som ni ser. Jag ska åka byta dem idag faktiskt. Och behöver inte de här längre. När jag gör på tårna så trycker jag inte i tårna här. Utan då har jag en vanlig acetonflaska. Så att den har vi där. De är slut. Och ja, det är vanliga. Alltså jag gillar såna här dipp in. Jag tycker det är hemskt hemskt smidigt. Åh, den här är jag så ledsen över. Den här görs inte längre. Jag hade sparat en enda mask kvar till så här special occasion. Tills jag kände fan, jag måste använda den innan den blir dålig. Och det är The Body Shops Amazonian Acai Energizing Radiance Mask. Den här luktar så jävla gott. Det ser ut, här i sig ser det ut som typ, ja det är lite kvar i botten. Åh helvete. Om den här någonsin skulle komma i parfym, då skulle jag ha att den är jättecitrusig och fräsch. En av mina absoluta favoritmasker av all time, men Body Shop gör den inte längre sedan ungefär kanske, inte ett år tillbaka, men ja, men kanske typ ett år tillbaka. Älskar denna, I'm so sad. Den här är den bästa. Så, jag är ledsen, men den är så bra. Vad har vi här nu då? Vi har lite mer småplotter. Först har vi en Acacia Skincare Clean Cleanser. Den var bra, den var okej. Kommer inte köpa om. Jag älskar deras nattmask och jag älskar flera saker. Sheetmasken och allting från Acacia, men den här clean cleansern var inte för min hud. Väldigt, väldigt rinnig. Förpackningen var osmidig. Varje gång man liksom bara tog av kappen så bara började det flöda ut produkt, även när det var lite kvar. Nej, men alltså den funkade inte riktigt för min hud. Men den var så pass bra. I slutet så hade jag den i duschen. Så när jag ändå ville tvätta ansiktet när jag var i duschen så hade jag den. För det är en väldigt snäll rengöring. Men kommer inte köpa om. Sedan har jag en liten rose tonic ifrån Pixi. Helt okej. Jag gillar glow tonicen bättre. Just nu så har jag en retinol tonic som jag ska testa. Men rose tonicen, den, nej. Sådär. Den var okej. Sedan har jag en The Body Shop Lightning Touch. Oj då. Sedan har jag en Body Shop Lightning Touch Concealer. Jag har den i färgen 03 här. Det är en ljusreflekterande och korrektande. Färgkorrektande concealer. Superbra. Den har varit borta från Body Shop ett tag. Men sen så nu har de kommit tillbaka och har bytt ut förpackningen lite för det har varit lite strul med dem. Så jätteglad att de äntligen är tillbaka. Har använt den här jättemycket såklart eftersom jag har mycket Body Shop smink på mig när jag jobbar givetvis. Superbra concealer. Ingen full täckning på något vis. Men perfekt om man bara vill ha liksom, man vill se lite fräschare ut, lite snyggare. Ja, men du vet så. Superbra. Everyday concealer liksom. Här har vi en deo som jag faktiskt har tyckt om. Det här är Palmolives Feel Glamorous 48 timmars perfekten. Jag gillar inte förpackningen super mycket, men produkten här i är super bra. Den här är också jättebillig. Den här kommer jag köpa igen för att jag har väldigt svårt att hitta deos som jag tycker om. Just nu håller jag på att testa en ifrån Skin Treat som jag fått i en av alla adventskalender. Och den hittills har jag verkligen tyckt om den. Men det här är ett jättebra budgetalternativ annars. Luktar inte för mycket, håller bort att man inte blir blöt och luktar gott. Jag har också ett par fransar här som har gett upp. Det här är stylen Hanna ifrån Depend. Perfekta vardagsfransar, men ärligt talat så använder jag typ bara såna här fransar nu för tiden. Sedan har jag en Dr. Papa Original Balm, Multipurpose Soothing Balm. Det här är också en sån här grej som har legat, du vet, i en handväska forever. Använt den lite när jag har varit iväg. Och den här är för övrigt slut, det är bara att den är uppblåst. Den är sån i förpackningen. Super bra, den här har funkat kanon. Det är typ som vaselin mer eller mindre. Har använt den runt ögonbrynen när jag har färgat dem, i hårfästet, på läpparna, nagelbanden, om jag har varit torr på armbågarna. Men sån här multipurpose funkar jättebra. Men jag har så mycket sånt där så jag behöver aldrig köpa det typ. En dagkräm som jag verkligen har tyckt om och verkligen skulle kunna tänka mig att köpa igen är Ole Henriksens Sheer Transformation Perfecting Moisturizer. En väldigt lätt moisturizer med mycket fukt. Den funkar bra med min hud, har inte kloggat min hud.
funkat riktigt, riktigt bra. Så den här skulle jag 100% kunna köpa igen. Allting som jag har testat från Ole Henriksen, förutom banana eye creamen, skulle jag kunna tänka mig köpa igen. Jag skulle verkligen vilja ha Wonderfeel double cleansen. Den är helt fantastisk. Så jag kanske köper något litet sånt julkit nu när det börjar närma sig. Det brukar släppas lite såna med typ bästsäljarna och så. Och då kanske jag bara kan ge bort bananögonmasken, krämen. Riktigt, riktigt bra dagkräm i alla fall. I love it. Jag har också gjort slut på The Ordinary's AHA 30 och BHA 2. Rekommenderar inte för nybörjare med syror. Men jag gillar den som är van vid syror. Däremot så tycker jag ärligt talat att den är lite för stark. Jag behöver inte så här stark, så jag kommer inte köpa om. Det var en kul grej. Jag har lärt mig mycket av det. Rekommenderar inte om du inte är van vid syror. Måste jag verkligen säga. Jag har också gjort slut på ett lip cure ifrån Tromborg som var helt okej. Alltså, den var helt okej. Ganska vattnig i konsistensen. Om ni vet att det är skillnad på ett ganska tjockt lipbalm som ligger på ytan. Och sen är det skillnad mot ett lipbalm som typ känns som vatten på läpparna. Så den var helt okej. Kommer inte köpa om. Tromborg är inte billigt, hörni. But it's okay. Jag har också gjort slut på ett litet lipbalm ifrån, By Terry. Hår överallt. Och det här är deras Balm the Rose. Så den här brukar man få i såna här lite gift with purchase grejer och kalendrar och sånt. Och jag har en sån här kvar, jag tycker att det är riktigt bra. Dock inte värt priset, då föredrar jag Nux eller Lenage Lip Mask. Vad har jag mer då? Jag har en från Makeup Store, deras Eyelash Adhesive Black som tog slut igår faktiskt. Och den här franslimmet brukar jag bara använda när jag har en eyeliner. Annars använder jag ju alltid, ni vet, Duos svart eller Duos gröna latexfria lim. Men jag gillar verkligen Makeup Stores lim överlag. Och det svarta använder jag alltid när jag har mycket svart eller så för att det inte ska... Oop! Nu höll jag på att putta ner något. För att det inte ska glänsa liksom i fel färg. Riktigt bra lim. Om ni vill ha ett bra lim så är Makeup Stores jättebra. Sedan har jag tagit upp en Ultra Rich Lotion ifrån L'Occitane. Helt okej, okay. Jag vet inte om jag skulle köpa om det. Jag gillar mina body butter mer. Men det är, den hade jag när jag var iväg några dagar mitt i månaden. Jag har också tagit slut på en handkräm till. Och det är Almond Milk och Honey ifrån The Body Shop. Återigen, en av mina favoriter. Alltså de här handkrämerna är helt fantastiska. Och sjunker in snabbt och återfuktar gött. Sedan vet jag inte om jag har fyllt i någonting i den här. Ni vet, det här är den jag har alla mina ampuller och så. Jag har säkert använt dem, men jag tror inte jag använt någon ny sort. Så den låter jag ligga kvar i lilla empty sen. Och just det, den här har jag också använt upp. Det här är Daily Reviving Concentrate ifrån Kiehl's. En sån här testgrej. Tyckte inte om alls faktiskt. Så det var allting. Jag hoppas att ni tyckte om den här månadens empties. Den blev inte riktigt lika lång som vanligt, men fortfarande plenty lång. Det kommer en och fler adventskalendrar soon, men nu ska jag plocka ner det här igen, lägga det i min stora hink, gå ut med min lilla hund och åka och fixa naglarna. Tack så mycket för att du tittat på min kanal. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!